Hej, jag står här vid vår driving range på Hinton Golf Club utanför Malmö och ska visa vår nya betallösning som vi har genom Range Servant och Golfmore. Vi har haft det nu i 2 månader. Ett fantastiskt bra system. Man kan med detta betala på flera olika sätt med betalkort, Swish, PIN-kod och med appen. Medlemmarna använder ju framförallt appen som ju är väldigt smidig. Många som kommer hit och ska ha bollar vid någon enstaka gång, de använder Swish eller kortbetalning för det mesta. Vi har inte använt så mycket med PIN-koden i nuläget, men det kommer säkert lite mer av det framöver. Och då appen är väldigt smidig att använda. Jag vill ha ut bollar, så jag klickar på att jag ska använda den. Och sen i min telefon så väljer jag att ta ut bollar. Och jag kan ändra här nu från 20, 40, 60. Vi tar 40 denna gången. Och klickar på ta ut bollar. Det är rätt bra att man har ställt hinken innan. Mycket enkelt. Mycket bra.